Rävarna släpper och det är Huddinge som har tagit kommandot genom Fredrik Ekholm och har en komfortabel ledning just nu. Och det är även Anton Levin som kommer in strax bakom. Den ordningen över mållinjen hårdare var det om tredjeplatsen som var mellan Jonathan Holmstrand och Petter Gustafsson. Och det är svårt med att avgöra vem som var först över det. Preliminär segertid 14.04. Plus 0.